22. Det är kul att jag ska. Va? Så det är 12. Ja. Då är det. Ja, bra. Nej. Fortsätt. Hej. Laddar du på championat snart? Ja. Då sa det passade dig för. Det är inte helt rimligt. Fast i Norge äter de Filmar du? med botten. Va? Filmar du? Ja, du får gå förbi om du vill. Ja, och så kan du få, och så får du sån här mesost får du på. Och getost? Ja, och brunost och konfekt. Och jag stod på färjan och så skulle jag grädde till. Och innan jag låg på var och då säger de, men är det gräddfil? Ja, gräddfil. Ja. Är det det? Ja. Men vad heter grädde då? Ja, och det var det jag skulle ha. Och det fattar de inte alls. Det var våffla. Ja. Nej, det är skämmar vi kan ha nu. Nej, Men det var Fika 319 och 21. ja, men det finns inte. Men vi kan ha grädde till också. Ja, för allt. Ja. Men den här brunosten, den ska man ha i såser till rådjur och sånt. Ja, det är ja. Men inte jag brukar bli det ska vara i, men som vilt. Ja. Älg, rådjur, sånt. Eller vildsvin kanske. Det ska det vara i såsen. Ja. Helt rätt. Men sluta. Slafsa. Och istället hade blivit. Ja. Kyrströmmar med på. Jag höll på så. Det går inte i dagens samhälle. Men det går inte. Men det ställer du. Nej. Det är samma sak. Förr i tiden var det ju så. De var ju fulla och bakis och ringar och så. Det händer inte nu. Nej. Så att det är skillnad. Ja. Jag har ju ställt vapen som gjort så konstiga saker. Så det kan man